Hej! Det här är teorin till kapitel 2.4, sinus och cosinus. Nu har du räknat en hel del som har att göra med den trigonometriska funktionen tangens. Men sidorna i en rätvinklig triangel så kan man ju egentligen kombinera på tre olika sätt. Tangens gäller ju den motstående kateten och den närliggande kateten. Men sen finns det två stycken till trigonometriska funktioner som handlar om förhållanden mellan den motstående kateten och hypotenusen. Och en som handlar om den närliggande kateten och hypotenusen. Och de här funktionerna heter då sinus och cosinus. Så sinus för vinkeln alfa. Det är formen som gäller, om man tänker att man står vid det här hörnet. Formen som gäller den motstående kateten dividerat med hypotenusen. Det vill säga från vinkeln motstående dividerat med hypotenusen. Och ska man titta det från den där vinkelns sida, det vill säga sinus för beta, så blir det b dividerat med c, motstående dividerat med hypotenusen. Och sen den sista, det vill säga den tredje trigonometriska funktionen, så heter cosinus, förkortas alltså cos. Så cosinus för alfa är lika med den närliggande kateten, dividerat med hypotenusen. Och sen om vi står vid den andra vinkeln, och sen vi tar vinkeln beta, den vinkeln, så är det den närliggande, det vill säga a dividerat med c. Och som du vet så tycker jag om minnesregler. Och för att veta vilken av de här som hör ihop med vilken, så hoppas jag att du kommer ihåg tangens, det var den första som du har räknat med, som gällde den motstående kateten dividerat med den närliggande kateten. Sinus är den motstående, där är sinus och motstående. Både de här har ju hypotenusen i nämnaren. Så det gäller att komma ihåg vad som ska ha i täljaren. Så sinus har motstående. Och cosinus har närliggande. Cos låter nästan som engelskans close. Och då är det närliggande. Så det är min minnesregel. Du kan skapa en egen hur du kommer ihåg dem. Jag ska ta och visa nu tre stycken exempel. Hur man använder dem. Men i princip så är det exakt likadant som med tangens. Bara att nu kan vi också räkna med hypotenusen. Uppgifta med det. Exempel 10. Det vill säga beräkna med 3 decimalers noggrannhet eller med att du anger 3 stycken decimaler cosinus för 25 grader. Det vill säga frågan är att vad är förhållande mellan den närliggande kateten och hypotenusen när vinkeln är 25 grader. Och precis som du gjorde när du räknade tangens är det att slå in, hitta cosinusknappen på räknemaskinen, slå vinkeln och lika med. Så förhållande är 0,9063, 3 decimaler ska jag med, så jag skriver 4 och avrundar till 3. Avrundar där, alltså 0,906 i förhållande. Precis likadant som vid tangens. B, det vill säga hur man bestämmer vinkeln. Bestäm vinkelns storlek med 1 decimals noggrannhet då sinus av alfa är 0,89. Det vill säga förhållande mellan den motstående kateten till vinkeln alfa och hypotenusen är 0,89. Och frågan är alltså för vilken vinkel gäller det här. Så det här är alltså frågan om en ekvation. Det vill säga sinus för alfa är lika med 0,89. Sen räknar vi ut hur stor alfa är. Då var det ju att använda den här second function-knappen, alltså shift, sin, kanske nolla först. Shift, sin och 0,89 är lika med. Vinkeln är 62,87 en decimals noggrannhet, så jag behöver inte skriva mer än det där. Grader, det vill säga ungefär 62,9 grader. I vanliga fall räcker det om du ger med en decimals noggrannhet att det räcker, alltså med en grads noggrannhet. Här står det att det ska ges med en decimal, så lite noggrannare. Och sen uppgift C. Här står det i C inte vilken formel man ska använda. Det vill säga bestäm storleken på vinkeln alfa med en grads noggrannhet. Där det här är sidan vi vet. Alltså det är den vi ska bestämma. Och det vi vet är att den här kateten är 1,5 cm.
Och så vet jag att hypotenusen är 8 cm. Så första steget när den står färdigt, så nu gäller det för dig att komma underfund med vilken formel ska du ha. Då gäller det först att komma underfund med okej, det här är fråga om hypotenusen. Då kan man inte använda sig av tangens, för den gäller den motstående katetern och närliggande. Så tangens kan jag inte räkna med. Den här katetern, i förhållande till vinkeln alfa, så den här katetern är den närliggande. Den närliggande katetern och hypotenusen är vad jag vet. Alltså det är cosinus jag ska använda i det här fallet. Det vill säga cosinus för alfa är lika med närliggande katetern, 1,5 cm. Dividerat med hypotenusen. Räkna ut vad förhållandet är. Det vill säga cosinus för vinkeln är lika med 1,5 dividerat med 8. Det är 0,1875 är förhållande. Och sen igen, shift eller då second function beroende på hur din apparat ser ut för cosinus. Nu har den här förhållandet i minne så det räcker för mig nu att bara slå lika med. Så får jag fram vilken vinkel det gäller för. Alltså vinkeln är lika med 79,193 och så vidare. Och det var med en grads noggrannhet avrundad där. Alltså 79 grader. Den här vinkeln är 79 grader. Lönar sig alltid att fundera efter vid slutet av uppgiften att är det här ett rimligt svar. Från bilden så ser jag ju att den här vinkeln ska vara större än den här. Om man ska råka få ett svar som är ganska litet. Så det här är ju en ganska stor vinkel. Det vill säga, det enda som kommer till nu jämfört med tidigare är att komma underfund med vilken formel man ska använda. Så det gäller att kunna de här. Det vill säga, får ha dem framför sig men att veta att när man ska använda vilken. Det är det enda som kommer nytt.